Hej, Linnea på banken här. Idag ska jag förklara vad det innebär att köpa någonting på avbetalning. Och vad skillnaden blir jämfört med att betala direkt. Att köpa någonting mot avbetalning är som att ta ett lån. Och om du väljer att dela upp betalningen på till exempel ett år istället för att betala direkt så kan det bli ganska dyrt. Säg till exempel att du köper någonting, en vara, för 10 000 kronor. Om du då istället för att betala de här 10 000 kronorna direkt delar upp betalningen på 12 månader är det inte ovanligt att det tillkommer en ränta på uppemot 20%. Istället för att då ha betalat 10 000 kronor har du efter 12 månader betalat drygt 11 000 kronor. Så att handla på avbetalning blir ganska dyrt.